Lilla bokklubb. Hej. Alltså min bokklubb som jag gör i samarbete med älskade Next Story. Och jag kan ju tänka mig nu att de flesta som inte bor under stenen, ni har koll på vad Next Story är för någonting. Det är ju alltså en boktjänst som man prenumererar på månadsvis. Och man kan välja mellan hundratusentals böcker. Och man kan både lyssna och läsa. Men det bästa tycker jag är, det bästa är att man kan liksom byta bok hejvilt. Istället för att gå och köpa en bok så har man liksom hundratusentals välja och vraka mellan. Så har ni nu gått miste om det här, alltså har ni inte testat Next Story, så kan ni få testa 45 dagar gratis. Koden är Sandra45 och länken ligger högst upp i min beskrivning. Och jag vet att jag sa fel sist. Det var några som kommenterade och då gav jag typ ut någon annans kod, insåg jag sen. Men Sandra45 är alltså koden. Och 45 dagar, fatta hur länge det är. Alltså det är typ vår då. Så jag tycker ju att det är, alltså det enda positiva. Nej men nu i dessa mörka tider, i vanliga fall typ, ska man gå på promenad? Ja, det kanske var trevlig natur, men nu är det så här, det är iskallt, mörkt. Och då är det så här, jag åker verkligen in i boken. Och kan liksom ändå längta ut på den kalla promenaden för att jag vill veta hur det går i min bok. Så det är ju verkligen, alltså det är ett av mina bäst livstips, säger man så. Ett av mina bästa tips för ett lyckat liv. Det har startat en prenumeration liksom. Och bokklubben är ju en grupp heter, en grupp jag har på Facebook där alla får bli medlem liksom. Och vi tipsar varandra om böcker. Och den här månaden, då hade ju vi, alltså jag var så taggad på den här boken. Där kräftorna sjunger. Och det stod ju liksom att det här var en internationell succé. Det var den mest sålda boken i USA. Och att jag typ sett många på Instagram som bara, oh I love this, och alla kommentarer, alltså allting såg så lovande ut. 4,4, det är hur hög betyg som helst. Så jag undrar, är det bara jag? Som alltså, ja men jag är väl en av de få liksom. För det verkar ju ändå som att jättemånga har älskat boken. För jag har ändå läst i recensionerna att bara, åh den fantastiska naturen och samfundet mellan kvinnan och naturen. Alltså, jag kände mig att jag kanske inte är nog djup eller poetisk. Men jag tyckte jag var skittråkig och det är 13 timmar av mitt liv jag aldrig får tillbaka. Alltså det där var ingenting för mig. Du lyssnar på där. Och det var också dålig uppläsare. Ja, nu är det mycket negativitet här, men det är ju det jag är bäst på, det man är känd för. Nej, men nu ska vi se. Det var en fin bild jag gjorde. Alltså jag tycker att det är så roligt att göra de här bilderna. Men det verkar verkligen vara en bok som man älskar eller hatar. För en del har typ så här, ja, jag lyssnade en timme men sen gav jag upp. Men sen så är det en av mina favoritböcker. Jag tycker den var otrolig, jag hade kunnat läsa den igen. Så det är verkligen spridda skurar om den här boken. Men det känns som att, alltså är det någonsin så delad smak som när det kommer till böcker? Det känns som att, ja, det kanske skulle vara inredningen av mitt hem då. Nej, jag skojar bara. Nej, men det känns som det är väldigt ofta när det kommer till just böcker att det är en del älskar den och en del hatar den. Så ni får väl testa. Har ni inte lyssnat på den här så, ja, give it a try. Men nu har jag börjat lyssna på en som jag såg att någon hade tipsat om i bokklubben. Alltså, det är verkligen i bokklubben jag har fått de bästa tipsen. Tack som fan för det, säger jag. Den här har jag börjat lyssna på nu. Ellen Tam-serien, står det. Det visste jag inte. För nu. Flickorna utan namn. Och jag lyssnar på 3 timmar och hittills, ja, väldigt bra. 4,07 i betyg. En kall vinterdag lämnas 17-åriga Linn på internatet Tektaholm. Efter år av kaos är det tänkt att hon äntligen ska få ordning på sitt liv. Men hon dras snabbt in i konflikterna på skolan. När en av flickorna försvinner inser Linn att hon själv befinner sig i fara. Hit har inte jag ens kommit än. På TV4 nås samtidigt kriminalreporten Ellen Tam av nyheten att en ung, oidentifierad kvinna hittas död djupt inne i de sörmländska skogarna. Bara några dagar senare hittas ytterligare en kvinna död. Polisen står handfallen och trots att dagarna går är det ingen som saknar dem. Flickorna utan namn är en thriller om utsatthet. Om hur det är att känna sig annorlunda och hur långt jag är beredd att gå för att passa in. Och sen här på kommentarerna, då har Sofie Sarenbrant, ni vet, jag vet att väldigt många älskar hennes serie med deckare. Så det är också ett tips om ni inte lyssnar på dem. Men hon i alla fall, hon har skrivit en kommentar. Bladvändare med en otäck intrig där jag bara måste veta hur det går. Man tänker liksom så här, är det en författare? En känd författare som säg att han är bladvändare, då är det fan bra. Och den här gången blir det våldsamt spännande redan från början. Ja, vad tror vi om en thriller? En rykande färsk thriller? Det var väl alltid sugen på. Speciellt efter en sån där tråkig plågsam bok. Som sagt, så får ni testa gratis i hela 45 dagar.
Koden är Sandra45 och länk både till erbjudandet och Facebookgruppen har jag i beskrivningen. Då tror jag det var allt jag hade att säga om bokklubben. Och nu till videon som började helt i sin ordning. Det är 23 minus ute. Nu är jag på väg till gymmet. Äntligen känner jag. Jag är som sagt sugen på gymmet på senaste. Och nu vart det ingenting i måndags. Så jag är taggad faktiskt. Då kör vi. Jag är tillbaka hemma hos mig. Ja, vem annars ska det vara? Och alltså jag trodde ju aldrig jag skulle bli en sån här som bara åh, jag längtar tillbaka till gymmet. Alltså, men nu, det, alltså jag har verkligen gjort det. Alltså det kändes så jävla skönt att vara tillbaka. För jag nämnde ju det lite lätt i min förra video. Nej, jag skojar bara, det var det enda jag snackade om. Ni ska veta att hur många gånger jag klippte bort att jag mådde dåligt. Men alltså, jag mådde så jävla dåligt. Idag är första dagen jag känner att jag mår bra. Alltså en och en halv vecka har jag varit dålig. Och då var det hemskt. Alltså allt jag kunde tänka på är att alltså, kan jag bara bli bra liksom? Nej, fy fan! För jag sa ju det att det var lite magproblem. Och sen, när jag kände att men nu börjar det äntligen bli bättre, då fick jag jävla migränanfall. Så jag låg i sängen typ hela dagen igår. Men, det var nog nyttigt för mig. Nej men alltså... jag vet, jag har klagat typ så här matförgiftningen också, har jag ju så här, tänkt att... Ja, det var nog bra att det hände. Även om det förstörde liksom sommarens enda resa, så var det ju ändå då att jag insåg att jag måste ta tag i ätstörningsproblematiken. För det där, det hade ju inte hänt om inte jag var så nedsvulten. Jag fattar ju det, för Måns åt ju samma sak, hände ingenting, men man har ju ingen immunförsvar. Ja, att jag sa ju det att jag fick ett återfall. Och jag tror ju det var därför jag var så jävla dålig. Och jag tror ibland att, alltså, jag tror ändå lite på typ ödet. Och det enda som har hjälpt mig nu att bli bättre, det har varit att äta jättemycket. Och det har ju varit en utmaning, men samtidigt så var det nog nyttigt. Och nu känner jag känner att jag har kommit så jävla långt att nu är det ingen väg tillbaka. Alltså det är no turning back. Eller hur? Fy fan vad bra. Jag klarar det! Jag är frisk! Nej men det känns verkligen att jag har kommit en lång bit på vägen. Jag låg och pratade om det här med Måns igår kväll. Men alltså, för alltså min ätstörningsproblematik startade ju när jag var hos barnmorskan. För alltså igår kväll tänkte jag så här: när tänkte jag inte på hur jag såg ut och så. Och det var ju då, jag var ju större än vad jag någonsin har varit de senaste åren. Men jag brydde mig ingenting. Eller okej, lite brydde jag mig. Men jag hade så kul och jag mådde så bra och jag sket i. Och det var ju liksom, det var ju på gymnasiet. Typ tvåan i gymnasiet. Senast, förstår ni, det är 10 år sedan. Och sen var det ju så att när jag började gå ner i vikt, det var första gången jag fick höra att jag var bra på någonting. Nej men det var så många som gav mig komplimanger, alltså folk jag inte kände. Liksom som, åh vad fräsch du ser ut och gud vad duktig du är, hur har du klarat det där? Alltså, jag fick ju sån jävla... Äntligen, jag har hittat min grej! Bantning! Sen har jag hållit kvar vid det. Men jag också kom ihåg att när jag insåg att jag hade problem, det var ju då att då hade jag ätit en halstablett och sen såg jag att det var socker i dem. Och då började jag grina. Du grinar, ja. Det var då den första grinar jag kom, när jag åt en halstablett. Nej men då insåg jag att det kanske inte är helt normalt att man börjar grina av det. Men ja, sen barkar det iväg. Och här är vi idag. Så idag är jag så jävla glad att jag känner mig pigg och fräsch och jag känner mig som mig själv. Det var först igår kväll jag kände att jag känner mig bra igen. Jag är som mig själv och det är så underbart. Alltså man ska aldrig någonsin vara sur över något. Så länge man är frisk alltså. Fy fan. Så idag är jag på ett otroligt humör. Som sagt, jag har varit på gymmet så klockan har faktiskt hunnit bli ganska mycket nu. Sällan jag säger den meningen. Men den är 15:10. Och Måns är i Umeå idag. Han har tenta. Men jag fattade inte varför han får så tidigt. Det glömde jag fråga. Men tentan var 18. 18 till 22. Så frågan är om han ens tar sig hem. För jag sa du måste ta bussen. För det har snöat något så... Alltså jag har aldrig varit med om en sån här snösnar i hela mitt liv. Det är det sjukaste jag har varit med om. Man kunde inte gå ute. Alltså det har kommit så mycket snö. Och det är stormat. Alltså jag ser ju inte ut genom något fönster liksom.
Så i den här videon får ni följa med när vi ska skotta taket. Men vad bra att vi pratar om vad det har varit för väder, för jag känner att det är så många intresserade. Jag ska till morsan snart och äta fiskgratäng. Alltså jag skickade olika recept, jag tänkte åh det här såg gott ut. Och då valde hon då fiskgratängen av alla mina val. Och jag har inte ätit fiskgratäng sedan jag var. Nej men jag vet inte, jag ätit det senast. Det är typ jättegott, med det moset är så här krispigt runt om. Alltså bara det att jag ska fara hem till min mamma på en vardag och äta middag. Förstår ni hur långt jag kommer? Förstår ni också hur illa det har varit? Ja. Men alltså jag, i min förra video så sa jag att jag köpte en ny lampa hit. Och sen visade jag aldrig den och jag satte aldrig ihop den. Det måste jag göra nu. Alltså jag var stressad över det här hela tiden. Bara för om jag ska göra retur. Jag vet inte hur länge jag till man får göra retur. Men just det, det var ju en väldigt enkel installation kom jag på. Förutom att det kanske tar lite tid. Va? Den enkla installationen? Det måste ju vara... Ja! Och nu ska jag då en för en placera brickorna på. Alltså hur det har sett ut här inne i en veckas tid. Har ju inte gjort så att man har mått bättre. Hoppas inte det är min retur. Att jag inte tänkte på det. Men fatta, nu måste man ge varje sån här in i påsen igen. Jag provar att sätta upp den. Men det är enklare att hänga på när du är uppe, så det här går ju inte. Jag hade en plafond här tidigare. Jag kommer aldrig glömma när jag försökte sätta upp den. Och jag stod där hur länge, för man ser ju ingenting. Och så är det alldeles för högt. Jag bara har mina karlar genom åren som har fixat det här. Så jag har inte jättehöga förhoppningar att jag kommer att klara foten. Men jag testar. Det är en minikrok som ska upp på en minikrok. Och man har ingen aning om hur den är. Man ser ju ingenting. Oj, oj, oj! Det är värre än befarat till och med. Nej! Det går inte! Duktig Theo, visa din fot. Visa foten. Bra Theo, bra, bra. Åh, så romantisk middag. Med ditt nya porslin. Vad roligt att du valde fiskgratäng. Varför det? Av alla recept jag skickat. Har du ätit det nyligen? Nej, men du har ätit det. Ja, då tänkte du också, åh det lät gott. Oj, vars är fisken då? Den är typ här i mitten, under såsen. Vad är för fisk? Alaskan Pollux? Nej, torskryp. Mm, jättegott. Och sen alltså, ja, efter den här dagen, efter fiskgratängsdagen, så vaknade jag upp på fredagen och kände direkt att jag ropade hej på vargen för tidigt. Och sen, ja, sen färgade jag mitt hår grått och det, alltså allt gick åt helvete och jag kände igen att jag mår inte bra. Och nu är såhär, det är liksom över 2 veckor jag har mått dåligt. Men så just nu i talande stund, nu börjar jag äntligen känna mig bättre. Men därför var det ju inte den här videon som jag hade hoppats när jag liksom började spela in den. För det började ju då med att det var fredag. Jag färgade mitt hår grått. Och sen skulle vi testa lampan. Och alltså jag inser ju, alltså den här lampan var alldeles snygg. Alltså det var bara för att jag gillar ju verkligen den jag har i vardagsrummet. Och då tänkte jag att, men då... är den snygg, den där plafondversionen? Men alltså, jag tycker aldrig ens lampan är snygg. Ja, och då blev det ju självklart inte bra med lampan. Men ni kan få se när vi testade den. Jag inser nu att det här är inte alls den jag brukar ha. Åh, nej. Jag måste försöka tvätta det här igen. Det är fruktansvärt. Vad tror vi? Är det för prinsessa? Nej, det tycker jag inte. Nej, den är ju bara liksom... Alltså man ser att bara, ja, det bor någon med pondus här. Ja, för först kollar man in här och bara, oh jävlar vilken lampa, och sen går man in till vardagsrummet och då bara... Ja, precis, då ser man att där är moderlampa. Ja, hur modern är i vardagsrummet. Ja, det är fan snyggt att kombinera samma lampa. Ja, återkommande grejer i hemmet är så inne. Eller blir det för mycket prinsessa med både sminkspegel och den här lampan? Nej, så jag är fan inte helt såld på det här, känner jag nu. Nej, jag vet inte, hörni, om det här varit så bra som jag hade tänkt. Men alltså, nej, okej, nu kanske jag är hård. Jag tycker inte att den, men det påminner lite om en kärringlampa kanske. Men jag tyckte som inte att den var... Det tog nog ett tag för mig att inse att jag tyckte det. Så först tänkte jag att, men det kanske känns bättre med lampan om vi skottar först. Jag tänkte att det skulle rädda dagsljuset och då helt plötsligt skulle jag tycka att den var jättefin. Kan jag öppna nu?
Nej, men det jag tänkte, vi kan ha vatten med öppna, för det kommer börja rinna så jävla mycket vatten från rutan där, ser du. Ja, ja, skynda dig då. Jamen. Det här ser coolt ut. Är det någon annan där ute? Någon grannarna? Nej, ingen. Åh, så vilken befrielse! Sådär va? Ja, jag är typ en med. Men det är ju synd nu om det är någon som går där ute. Ja. Men det är väldigt lätt snö. Inte gör man av det där inte. Alltså den här funkar bara, men Måns, du har förstört spaden! Ja, den hade förstört sig själv. Nu får vi gå och hämta in någon annan borta. Ja. Ställ tillbaka den här när du hittar den och så kan vi ta en annan. Fan, har vi det här på film också? Den var ju trasig innan, sa du. Visst? Ja, men... Sa du det? Den var löst. Ganska tidigt hörde jag dig säga det. Ja. Nu, vart tog jag vägen? Måns! Ja, Måns träffade en gammal kvinnlig bekant. Var borta i 45 minuter. Ja, det var nog då så där som de kommenterade. Nu var det lite kylig mot mig på senaste. På jakt efter en ny, helt enkelt. Ställer du på stolen? Det är så jävla skönt med lite dagsljus. Och vad hände sen? Vad gjorde vi sen? Ja, jag började må dåligt sen. Vi köpte hem sushi och bara chillade. Kom då var den första sushi-date? Ja, då tog vi en mix. Ja, det var kul. Första gången du åt sushi, eller fan var ja, det? Ja, så var det. Sen skrev jag ett romantiskt, men så gör vi nej. Vad fina de var idag. Riktigt bra idag. Och sen var det lördag. Då var det lite bättre igen. Och det är såhär, ja, det är lite magproblem. Eller lite. Jag ska försöka att hålla mig kort. Det var lördag. Då tänkte vi att nu vänder vi på den här helgen. Nu blir det bra. Så då skulle vi sätta upp spegeln. Vi började dagen med att, ja, göra fint i hemmet, tänkte vi. Nu kommer vi att få jättefint. Det gick så där. Vi satte den fel, nämligen. Men nu känns det på riktigt som att... Ja, jag börjar vara tillbaka. Och nästa video, alltså nu åker jag. Alltså jag tror att jag bara fixar mitt fucking hår. Så kommer jag vara bra igen. Nej men, alltså, vi hade ju inte ens, alltså som sagt, jag har ju mått dåligt. Jag har magen, migrän och allt. Så jag har knappt hunnit tänka på den här trippen. Kommande trippen. Så vi hade ju inte, alltså jag ska alltså fixa håret nu. Alltså om några dagar, nu när jag spelar in där. Och ja, vi hade inte planerat hur vi skulle ta oss dit. Vart vi skulle bo. Vad vi ska... göra. Förutom frisören liksom. Så det där kommer som en käftsmäll. Nej, nu är det i veckan till när jag kollat på almanackan. Jag bara, nans. Det var ju söndags liksom jag såg det där. Nans. Det är ju nu om några dagar vi ska fara till Uppsala. Så det känns lite stressigt, men också så är jag så sjukt taggad på fara. Bara jag kan må bra. Ja, men ni ska få se hur resten av våra lördag såg ut. Hur det ser ut. Idag känns det som sagt, det känns bättre i magarian, men jag känner mig väldigt liksom sliten. Men det kan vi nog fixa. Det finns ju kaffe. Koffein finns ju av en anledning. Och det är, alltså det är fan fantastiskt jävla väder. Alltså det känns som vårkänsla. Det är tinar utanför vårt fönster. Solen skiner. Så vi tänker, det vore ju jättehärligt på någon promenad. Men nu faktiskt först och främst tänkte vi börja med att sätta upp spegeln som vi... När köpte den där? Det var innan jul. Jag tror det kommer att bli så sjukt bra. Det trodde jag ju för sig i lampan också. Det kommer bli så sjukt bra. Oj, alltså den är så stor. Hur snyggt är det? Jävligt snyggt. Alltså det här blir så sjukt snyggt. Där blir fan skitbra. Kanske lite åt vänster. Kan den stå där så du kan få se själv. Kolla så snyggt! Vardagsrummet blir ju hur stort som helst. Det blir jävligt sexigt, helvete. Fy fan så snyggt. Men vi kör ju samma taktik sist, att det är inte så jävla noga. Oj, kan jag gå på den här? Yeah. Oh, nej! Jag råkade gå på spegeln. Har vi ens börjat borra än? Nej, men vad... Jag tror hur lång tid som helst. Men... Hur tung är den? Ja, men den är ju tung, men det är en stor skillnad på att hänga något i taket och hänga något på väggen. Ja.
Jag ringer Robert. Ja, ring Robban. Ljuden. Jag kanske sov. Robert är... Robert är aktiverad. Och hörna inbyggt lyse. Vad tar du? Han är inbyggt lyse. Ja, det är väldigt svårt. Inte rakt jag hål igenom. Genom vad? Vägget. Det är det jag gör. Ja, du tänkte komma i... Ja, nej, det är inte bra. Vad fan, är det betong där eller? Nej! Va? Betong! Men ska det vara så där? Vad sa du? Ska det vara så där? Nej, det känns jävligt hårt. Jag är rädd! Vadå? Den där är ju bärande! Men vi ska inte ta bort väggen. Ta bort väggen! Jag vill bygga ut. Va? Jag vill bygga ut. Varför går det inte? Är det betong där i? Nej, jag tror inte. Men jag tänker, jag borde för fan komma igenom snart. På utsidan? Nej, men... Det blir ju hur kallt som helst. Komma igenom gipsväggarna så att jag kom till något hålrum. Jag tror du fan du kom ut på utsidan. Kände blåste. Åh, det ser ju kommer bli hur som helst. Den är jävligt mäktig faktiskt. Det är inte bara gips jag har kört. Vad är det mer då? Ja, men någonting i hållbar. Alltså det var hur snyggt som helst. Jag vet, det känns. Oh my god! I love you! Hämta glassprayen. Hämta allt! Den är jag. Jag tog fel. Ja. This. Alltså det har kunnat vara stort här inne. Ja, det har varit jävla bra. Jag har också skickat foto till familjen. Ja. Men din familj får inte säga att jag har morgonrock klockan 1 på morgon. Ja. Okej. Oj. Vad? Skulle nästan ha haft en lite mer åt höger. Helvete. Nej. Jo, alltså den är verkligen det. Den här ska vi ju ta. Hade vi varit smarta hade vi dragit efter. Eller hur? Mm. Vi måste flytta den. Nej. Jo. Nej, men vad fan. Ja, men håll du inte med. Jag gjorde fel. Då får vi ju skita och flytta efter den där. Ja, men vi kan ju inte ha så här när vi inte vill ha så här. Jo, men nu tog vi det beslutet. Nej, men alltså så kan vi inte tänka. Och då vi tog det beslutet. Vi gjorde ju fel. Mm, ring din mamma. Hallå? Såg du vad jag skrev? Nej. Att visst vore det snygg... Alltså nu har jag tagit bort golvspegeln. Ja. Visst hade det varit snyggare att flytta byrån mer dit? Nej, det tycker jag inte. Jag tyckte den ska vara på mitten av väggen. Ja, den är ju det nu. Den har ju inte varit det tidigare. Precis, den ska ju vara på mitten av väggen. Så vackert. Och det är helt bulligt här ute, efter stormen. Tror man kan gå här? Ja, oh, det tror jag. Tror du? Jag tror det, men jag skulle inte chansa. Jo, kan du testa. Gå först du. Jag fick bara ett litet psykotiskt utbrott. Jag insåg att vi hade satt mig helt fel. Jag skulle såklart ha förbi dem på mitten. Nej, jag kan inte prata om det här. Jag blir jätteupprörd igen. Så nu vet jag inte vad vi ska göra. Alltså vi måste ju typ bara ha nya hål. Men alltså jag vill känna att nu lämnar vi den där spegeln. Och så gick vi ut på promenad. För att det har varit så jäkla god väder idag. Och bara få lite dagsljus. Och sen gick vi runt lite på stan. Kolla på någon kruka. Och jag har äntligen liksom börjat må bättre igen. Alltså det måste ha varit tog ut mig för hårt i torsdags. Åt för dåligt. Och nu, alltså det var därför jag tänkte att jag var gravid. Alltså jag har varit så hungrig. Jag kan äta hur mycket som helst. Och det är det som liksom också är psykiskt jobbigt. Men jag tar det här som ett tecken att det är någon bra träning för mig. Och nu har jag liksom kommit till underfund med att för första gången så känner jag liksom att ja, det är bara att äta om det är det som får mig att må bra. Att det är det som, det är viktigare.
För en gångs skull. Och vet du vad jag också kände? Alltså, för nu insåg jag när jag tog på de här byxorna. Men alltså, jag har fått en liten röv. Man ser att det är konturer av en rumpa. Och förut var ju det liksom, ja förut hängde ju bara de här byxorna. Och nu satt de, oh så här, snyggt liksom. Och att jag tycker för första gången att det är snyggt. För igår skulle jag rensa bilder i min mobil. Och då såg jag, det kommer bara upp en bild så här från Halloween. Och för första gången så kände jag så här. Nej, det där var inte så bra. Eller alltså, annars har det alltid känts som att åh, ja, jag saknade när jag var så där smal. Och för första gången så tycker inte jag att det var snyggt. Det, alltså, nu har jag kommit så en jävla bra bit, eller hur? Och nu, ja, ja jag blir så glad att jag också att jag äntligen mår bättre. Psykiskt och fysiskt. Just nu, i detta, nu. Alltså, jag ber om ursäkt till alla runt omkring mig just nu. Men det är en sån jävla liksom resa jag går igenom. Så det är svårt att... Det har alltid varit svårt liksom att... Jag känner att den här videon har ju inte blivit så himla bra. Jag ska sluta ursäkta mig själv. Men jag får så dåligt samvete gentemot er när jag känner såhär, åh, jag vill filma, men så mår jag inte bra och så blir jag jättearg. Men nu mår jag bättre. Och nu ska jag och Måns ha en date night. Min alltså absoluta favorit. Syssla med min man. Nu skålar vi för min röv som jag insett att jag har fått. Åh, vad gott med lite kex och lite chips. Ja! Och vi har köpt en nyhet vi ska testa. Sir Salty Vinegar. Oj, vad creamy! Mm, det var väldigt smakigt. Så nice. Det var mycket för dig, sa du. Mm. Ja, men jag hade ju stora bitar också. Jag såg en gång när din pappa åt frihet. Du fan ska svimma alltså. Var du också vet när han gör det? Ja. Nej, du gör ju för fan försök. Det är alltid en bjärn. Du vill. Att man har så mycket frihet. Antagligen! Du vill inte med din växtning. Men jag var ju illa vad jag såg. Ja, det var ja, det hade ju hur mycket fria som helst. Och satan vad smak! Mm. Just. Mm. Jättegod. Jättegod. Ska jag öppna den? Ja! Nu firar vi. Ja. Sandris är frisk och Måns är pluggfri en dag till. Ja. Fira att jag är gravid. Den bubbel. Ja. Det skulle vara kul att lägga ut på Instagram. Fira att jag är gravid. Det är fan vad du kom på att höra när du är gravid. Vad du ska äta. Jag vet. Jag är redan nu jätterädd. Mm. Jag är så lite provocerad. Ja, exakt. Mamma skrev ju BTF. Och då skrev jag att nu har jag kommit så långt på den här resan så nu är det no turning back. Åh oh, fy fan. Visst kommer hon bli glad? Ja men jag skämtar, jag fick ju fan svåra regler. Fick du? Ja. Jag såg en film i veckan med en tjej som... Alltså jag kollade på hennes video och hon har liksom anorexia. Mm. Då var jag typ 16-17. Mm. Och jag kände igen, jag såg mig själv i henne. Det var då skrek jag till dig att jag kan inte vara 30 år och anorexia. Kommer du ihåg det? Det var just innan jag var rädd på PTN. Så den videon fick ändå med att bara nu jävlar. Så att jag kände verkligen bara jag kan inte vara 30 år och hålla på likadant. Nej. Skål min älskade. Du är verkligen bäst. Jag hade aldrig gått utan dig. Du är bäst älskling. Fan vad gott. Mm. Jag vet vad gott. Fan bäst på någonsin. Visst. Vad heter, men det känns ju också som att du inte har riktigt, tidigare har du inte alls haft jag var bra igen! Samma inställning. Nej, det har jag känt också från första början. Nu orkar jag vara så ledsen att nu orkar inte jag mer. Nej, för du är verkligen märkt alltså, ja, men du har haft alla rimliga tankar och du vet allting, men ändå var det att du har sagt själv att du tycker inte att det är värt. Alltså att du lider för mycket för det där en och det andra. Men nej, för fan vad... Jävla bra. Får du bara lida vidare. Det här snart så är vi på andra sidan. Verkligen. Och då kan vi ha så kul. Det är mycket roligare när jag mår bra. Absolut. Verkligen. Det är en stor skillnad. Enorm skillnad. Du har sagt att det är stor skillnad på mig. Det är där intervju med dig nu. Hur har det varit att leva med Sandy som är stor? Stor skillnad. Åh, att du har pallat älskling alltså. Jag ska s**a varje dag. Hej! Nu testar vi! Det är bra ljud. Jo, faktiskt. Det är ganska skönt. Jag älskar dig nästan. Jag älskar dig nästan. Vad goda tycker du? Jättegoda. Mm. Lite mildare min ägget mat. Det är hur gott som helst. Kommer du ihåg hur det smakar? Nej. Oh, så snyggt.
Det vart en bra helg till slut. Ja, va? Visst. Det var ganska trevligt idag. Verkligen. Ända sen vi försökte ta den där istappen. Ja, exakt. Klockan 3. Ja, men idag var det någon. Ja, ja, det är verkligen. Shorts och sandaler mitt i midvintern. Och vår mat blev så god. Och nu ska vi gå till morsan och se film. Det här är det bästa att bo granne med sin mamma. Tycker du också det som pojkvän? Det är det bästa. Och bo nära Anna-Karin. Ja. Och nu såg vi såg faktiskt en jättebra film. Så nu kommer jag med filmtips igen. Hoppas ni gillar det. För det känns som att, ja, här har man levererat med filmtipsen på senaste. Och just i detta nu så kommer jag dessvärre då inte ihåg vad den heter. Men jag kan lägga in en bild på den. Men så det blev ju en väldigt bra lördag till slut. Och det känns som att det blev väldigt, väldigt privat nästan inlägg här. Men jag hoppas väl kanske att det kan hjälpa någon annan som går igenom samma resa. Men vet ni vad? Då var det allt för den här gången. Och nu hoppas jag verkligen att jag kan må bra och så är jag tillbaka med en helt normal video snart igen. Tack för att ni har sånt jävla tålamod med mig nu när det är jobbiga tider. Jag älskar fan er, glöm inte det. Alltså ni känns som att, det känns som att ni är mina riktiga vänner och att ni bryr er om mig på rikt. Ni är bäst, puss på er så ses vi snart.